Hej, jag heter Kristoffer Krämer och idag tänkte jag prata lite om det här med invandring och alla mystiska ord folk använder när de pratar om invandring och invandrare. Invandring är ju en het fråga i Sverige. Vi har ju till och med ett parti i Sverige som har som sin huvudfråga att det kanske flyttar för många människor till Sverige, att det kommer för många invandrare hit. Och i samband med att de diskuterar sina politiska idéer och andra politiker diskuterar så används en himla massa ord fram och tillbaks. Och idag tänkte jag att vi skulle gå igenom några av de orden så att ni har lite bättre koll på vad de betyder. När jag var ung så pratade man om utlänningar. En utlänning var, om vi ska vara helt ärliga, alla människor som inte såg typiskt svenska ut. När jag gick på gatan och såg någon som hade mörkt hår och mörka ögon och sådär, så kunde jag tänka, det där är en utlänning. Och då tänker ni kanske, åh, det där var ju lite rasistiskt. Ja, och på många sätt så var det ju det. För om det gick någon på gatan där jag var som hade flyttat hit från Finland eller kanske från Irland och hade ljus hy och blont hår eller blonda ögon, så skulle inte jag titta på dem och sagt, åh, det där är en utlänning. Utan jag hade ju bara utseendet att gå på. Och det gjorde ganska mycket alla andra också som använde det uttrycket. Det uttrycket har vi kastat lite på skräphögen. Det har vi ingen användning för idag. Och ingen säger riktigt utlänning på det sättet längre. Det är bra. Idag pratar vi om invandrare. Begreppet invandrare är egentligen ganska lätt. En invandrare är någon som har flyttat från ett annat land till Sverige. Och bor här nu. De kan bo här en kortare tid. För att till exempel studera eller arbeta. Ett år eller två år. Eller så kanske de har flyttat hit för resten av livet. Så att säga. De har invandrat till vårt land. Så det är egentligen på pappret ett ganska enkelt begrepp. Invandrare är någon som har flyttat hit. De kan se ut hur som helst och komma ganska mycket från vilket annat land som helst. Men eftersom vi tycks ha något sorts behov av att skilja på folk och folk, då har det här liksom blivit ett lite konstigt begrepp. Fortfarande är det ju som så att om jag går på gatan och ser en invandrare från Finland eller från Irland eller från Norge eller från Tyskland som är ganska nordeuropeisk och kanske är liksom blek i hyn och har ett ljust hår. Så är det ju inte alls säkert att jag tittar på dem och tänker invandrare. För att det är fortfarande ganska mycket ett begrepp som används på folk som inte ser ut som oss. Det kompliceras dessutom ytterligare av att vi i Sverige pratar i konstiga termer av andra generationens invandrare och tredje generationens invandrare. Det vill säga en person som är född i Sverige, som har föräldrar som har flyttat hit en gång i tiden. Från Grekland eller från Holland eller från Finland eller från Vietnam. De kallas ibland fortfarande invandrare. Trots att de är födda på ett lasarett här i Sverige. Trots att de har vuxit upp hela sina liv här. Och säkerligen har pratat liksom svenska från det att de lärde sig prata. Så är de fortfarande på något sätt invandrare i andra generationen. Ibland använder man till och med begreppet tredje generationens invandrare. Ja, då är det alltså någon vars farfar eller mormor har kommit hit, så att säga. Och börjar vi räkna på det sättet, då har vi plötsligt en väldigt stor del av befolkningen som är invandrare i Sverige. Vi har en invandrad drottning. Och jag som står här framför er och pratar, jag är också invandrare i tredje generationen. Eftersom min farfar flyttade hit från ett annat land. Flykting är ett annat begrepp som man använder mycket. Och ibland så blandar folk ihop de här begreppen och så kallar de en flykting invandrare eller en invandrare flykting. Och det blir också lite konstigt. Så då måste vi definiera, vad är man om man är en flykting? Det är nämligen ett begrepp som finns mycket tydligt så här, bestämt. Vad betyder ordet flykting och vem får räkna sig som flykting? Förenta nationerna, FN, definierar en flykting som någon som tvingas lämna platsen där de bor på grund av förföljelse. De kan alltså inte längre stanna i sin hemland eller i sin region eller i sin stad för att de riskerar att råka illa ut om de stannar kvar där. Vilken sorts förföljelse det här är, det kan variera. Det kan vara förföljelse för att det är ett område i krig och att alla människor som bor där riskerar att råka fasligt illa ut om de stannar kvar. Men det kan också vara en specifik förföljelse. Jag förföljs för att jag tillhör en viss specifik grupp. Jag tillhör en viss etnisk grupp. Jag är rom. Eller jag är tillhör en etnisk grupp som finns i det landet, så att säga.
Det kan också vara förföljelse på grund av religion. Jag tillhör fel religion. Jag är buddhist i ett land där buddhister förföljs. Eller jag är muslim i ett land där muslimer förföljs. Eller jag är kristen i ett land där kristna förföljs. Och så kan jag inte längre bo kvar och så tvingas jag fly därifrån. Det kan också vara på grund av min sexuella läggning. Så det finns flera olika bevekelsegrunder, fler än de jag har räknat upp nu, som gör att man kan räknas som en flykting. Så att säga. Och då kan man liksom komma till exempel till Sverige och säga, jag är flykting, jag behöver hjälp att komma undan min förföljelse. Det betyder ju att flyktingar på ett sätt är invandrare i vårt land. En flykting är en sorts invandrare. Men alla invandrare är ju inte nödvändigtvis flyktingar. Det finns ju många människor som har kommit till Sverige, inte alls för att de flyr från någonting. De har kommit hit för att de vill arbeta här och har fått ett jobb här som passar dem och där folk vill anställa dem. Eller så har de kanske träffat en svensk någonstans i världen som de har blivit kära i. Och så vill de flytta hit för att de är kära och vill bo tillsammans. Eller så kanske de kommer hit för att det har getts en möjlighet på någonting i livet som de vill satsa på. En utbildning eller så. Så invandrare kommer till Sverige av många olika anledningar. Flyktingskap är en anledning att komma som invandrare till Sverige. Jag flyr från någon form av förföljelse. Vi använder numera också mer och mer ordet migrant. Migrant betyder i sin enkelhet någon som flyttar över gränsen från ett land till ett annat land. Man migrerar, man flyttar. Det här ordet har blivit extra vanligt att använda nu för tiden eftersom Sverige är en del av EU. Och EU i sin idé är ju att vi försöker ta bort gränserna runt alla länder som är med i EU och låter människor som bor i EU kunna flytta mellan länder för att få jobba och studera var som helst. Då är man helt enkelt en migrant. Jag har varit en EU-migrant. Jag har liksom flyttat från Sverige. Under en period i mitt liv så bodde jag i Belgien och jobbade där som lärare. Så att säga. Då var jag en EU-migrant. Men om vi ska vara ärliga, oftast när vi hör det här uttrycket EU-migrant idag, då tänker vi nästan bara på en sak. Folk som kommer från länder i östra Europa, framförallt Rumänien och Bulgarien, och tigger pengar på våra gator. Man pratar EU-migranter. Men egentligen så tänker man människor som kommer från Rumänien och Bulgarien och tigger på våra gator. Och många, många gånger så tillhör de då en mycket utsatt folkgrupp som kallas romer. Som behandlas illa i sina hemländer och som har svårt att försörja sig. Och så söker man då en chans att komma till Sverige och på något sätt försörja sig och sin familj. Men det är värt att komma ihåg att en EU-migrant är alltså inte på något sätt samma sak som just de människorna. Jag var en EU-migrant och alla andra människor inom EU som söker sig till ett annat land och väljer att jobba där är EU-migranter. Asylsökande är ett annat begrepp som man använder när man pratar om folk som kommer. Asyl är ett finare ord för hjälp. Och en asylsökande är helt enkelt någon som söker hjälp. Vem som helst i världen som tar sig till Sverige kan knacka på hos Sverige eller motsvarande hos en polisstation eller hos någon form av diplomatisk institution som en ambassad och säga jag söker asyl i Sverige, jag söker hjälp av Sverige. Oftast är ju detta på grund av att man är förföljd, det vill säga man är en flykting och nu söker man asyl. Detta är någonting som är reglerat i internationell lag, det är någonting som FN har bestämt och det är ingenting som Sverige kan välja bort. Vi kan inte säga vi tar inte emot asylsökande, för det finns helt enkelt bestämt bland alla länder i världen att det är ingenting som man kan säga nej till. Kommer folk till Sverige och säger, jag behöver er hjälp, då måste vi titta på den processen. Vi kan inte bara liksom visa dem handen och säga, packa er någon annanstans. Utan kommer de hit, då måste vi låta dem stanna, medan vi tar reda på, har du rätt att bo hos oss? Behöver du den hjälpen som du säger att du behöver? Och så kan man komma fram till ett beslut som säger ja, vi ser att du är förföljd, du har behov av asyl, varsågod du får stanna. Eller så kan vi säga, vi tycker inte att de anledningarna som du anger för att få komma hit och behöva hjälp, vi tycker inte att de stämmer, så tyvärr, du får inte stanna. Men Sverige har ingen rätt att neka någon från att komma och knacka på vår dörr och säga, snälla kan ni hjälpa oss? Avslutningsvis så kommer vi till begreppet svensk. Vilka är då svenskarna? Ja, i juridisk mening, utifrån statens definition, så är detta jättelätt.
en svensk är en person som har beviljats svensk medborgarskap. Det vill säga har fått ett svenskt pass. Har du ett svenskt pass, då är du svensk. Spelar ingen roll var du är född, spelar ingen roll vilken hudfärg du har, eller vilket språk du pratar, eller vilken sexuell läggning du har, eller vilket kön, eller någonting annat. Har du ett svenskt pass, då är du svensk. Så, utifrån det så bekymrar sig inte staten mer om det. Men vi vet att så enkelt är det ju inte. Många människor, även människor som har invandrat hit och fått ett svenskt pass, tänker inte nödvändigtvis på sig själv som svenska. Även om man faktiskt i juridisk mening, i laglig mening så är man svensk. Men nationalitet, vem man känner sig som, det är mycket krångligare än bara ett papper. Så att dels så finns det en massa människor som är svenska, som inte själv tänker på sig själv som svenska. På grund av att de har flyttat hit från andra länder eller kanske på grund av att deras föräldrar har gjort det. De känner sig som någonting annat. Kanske säger de, ja men jag är turk eller ja mina föräldrar kom hit från Turkiet och jag känner mig delvis som turk och lite som svensk. När jag är i Sverige så känner jag mig ibland som en turk för jag märker att jag kanske är lite annorlunda från alla andra. Men när vi är i Turkiet och hälsar på mina föräldrars familj, då känner jag mig ganska svensk för jag märker att jag inte riktigt som dem heller. Så att nationalitetsbegreppet är någonting som är väldigt individuellt. På samma sätt måste vi erkänna att det finns en hemsk massa svenskar som inte alls erkänner medborgarskap. Bara för att du har fått ett pass så tänker de inte nödvändigtvis på dig som svensk. Det finns en massa människor som kommer att utgå ifrån din hudfärg eller hur du ser ut. Och sen kommer de att säga, ja, fast du är inte riktigt svensk på riktigt så att säga. Och det här är ju ett problem som vi som land får jobba med helt enkelt. Så att säga. Men lite enkelt för att förkorta det. Svensk är du när du har ett svenskt pass. Och i en bredare förlängning, svensk är du när du känner dig svensk. Tack för att du har lyssnat.